Vad får man dela för material? Och hur ska man veta vad som är okej? Filmer, foton, text och musik. På nätet och olika appar kan man både snabbt och enkelt skicka nästan vad som helst åt varandra. Men allt är inte okej, eller ens lagligt att skicka. Någon kan bli ledsen och sårad, du kan bli anmäld och måste till och med kanske betala böter om du skickar något otrevligt. Någonting som inte är sant eller någonting som du inte har rätt att dela. Vissa saker får du inte heller spara. En del kan till och med vara olagligt. Precis som annars i livet så får du ta eller ge bort något som inte är ditt. Tänk efter innan du delar något. Fråga lov om du skickar en bild eller film på någon annan. Skicka heller ingenting som du senare kanske ångrar. En bild eller en film på dig själv som du inte vill att alla andra kan se. Då du delar bilder och filmer kan det också hamna fel. Om någon skickar något olämpligt och otrevligt till dig kan du ta bort det. Men det du delar och skriver sparas någon annanstans. Också om det verkar försvinna. I värsta fall kan det användas emot dig långt senare. Tänk efter innan du skickar någonting och skicka ingenting som skulle göra dig själv ledsen. Fråga lov, ljug inte och fundera på vad som är okej. Att veta vad som är rätt och fel kan ändå vara svårt. Så fråga en äldre kompis eller vuxen så får du hjälp.